Roger Forsberg, ny vecka. Ni avslutade den förra på ett galant sätt. Slog tillbaka Kristianstad med 6-2. Vad har du att säga om den matchen? Glädjande match för våran del naturligtvis, att komma hem med alla tre poängen i en tuff bortamatch mot seriens för närvarande bästa lag. De leder ju serien fortfarande. Så att, det var en viktig match för oss att få ett kvitto på att vi kunde åka med Kristianstad till att börja med. Va? Men även också i stora delar våra bättre laget, framförallt i spel 5-5, så tycker jag vi faktiskt är lite starkare. Va? Men en jämn match såklart och lite missvisande siffror kanske. Vad tycker du att ni gör rätt som gör att ni leder fram till vinsten? Ja, det är svårt att peka på. Det är mycket som ska falla på plats. Va? Men vi får ju spela över 13 minuter i boxplay och ha knappa 3 minuter själva i eget powerplay. Va? Så boxplay-spelet är ju en väldigt stor nyckel till att vi kommer hem med segern naturligtvis. Och sen har vi ju ett giftigt PP också i den matchen, va? Där vi får lite psykologiska mål. Vi har ett powerplay-mål där när det står 3-2 som blir viktigt för oss. Va? Sen så när de kommer ut i tredje perioden hårt på som vi visste att de skulle göra, så kunde ju Åke punktera matchen mer eller mindre med ett 5-2-mål. Va? Så att, vi får ju lite psykologiska mål och vi får energi och de dör av lite. Va? Men summa summarum så är det ju boxplay som räddar upp situationen, framförallt i första perioden och i spel 3-5 nästan i över en minut som vi reder ut. Va? Så att det är en stor del. Trodde du att ni var så här bra? Ja, vi tycker väl att det är svårt att svara på frågan där också. Jag tycker vi har varit på rätt väg ett tag och ser ju mer och mer homogena ut och mer starka ut i både skridskoåkning och närkampsspel. Och klart att vi hade en förhoppning om att vi skulle kunna mäta oss mycket chans då. Det gjorde vi också. Va? Så att det känns ju bra att få fått ett kvitto på det i alla fall. Va? Men vi måste försöka bli bättre ändå, va? Och bli bättre varje kväll och vara ödmjuka. Om vi tittar på veckans match här nu närmast, Vimmerby, en annan tuff motståndare. Vad tänker du inför den matchen då? Är det något ni behöver förbättra gentemot Kristianstad-matchen? Ja, alltid förbättringspotential finns det alltid, va? Men utan att gå för djupt in på det så måste vi fortsätta spela med den fart vi har nu. Va? Åka mycket skridsk och vara oömma i både backcheck och forecheck och upprätthålla pressspelet och våga spela på linjerna som vi har gjort. Va? Vi måste fortsätta och spela kaxigt på det sättet, va? Och odla på det som har varit bra nu några matcher här. Va? Och det är väl det jag säger. Va? Bra fart i både ben och skalle. Va? Så då brukar det bli bra till slut. Mycket vunnit när ni har gjort första målet. Ja, vi har gjort det nu i 2 matcher i rad i alla fall. Va? Och Hanals borta åkte vi på ett tidigt emot. Då, men 2 senaste matcherna har vi gjort första målet. Nu fick vi 1-1 ganska snabbt på oss när det gick chans. Då, va? Men kunde replikera med en ganska 2-1 mål ganska snabbt själva efteråt. Men det är alltid skönt att göra första mål, även om det inte leder till någonstans, om det skiter sig sen naturligtvis, utan det gäller att odla på rätt sätt. Ser du ut i truppen? Skador och sjukdomar? Ja, vi har Morberg borta som vanligt, eller på att säga, men han är borta en längre tid. Va? Och så Linus Andersson, vår juniorback som har plockat upp, och är just idag sjuk. Va? Men annars är alla tillgängliga. Målvaktssidan ser ju ruggigt stark ut. Vem får förtroende mot Vimmerby? Ja, vi tränar ju nu måndag och sen tränar vi imorgon och efter träningen imorgon tar vi ut målvakt. Vi säger stort lycka till och hoppas på ytterligare 3 poäng. Tack så mycket.